Nu är det snart advent och vad passar bättre än att baka saftiga lussebullar? Sätt egentligen receptet som du hittar på Östenssons blogg. Jag har inspirerats av en tjej som heter Brinken bakar på Instagram. En fantastisk sida som är värd att följa. Kavla ut den här degen och skär remsor med hjälp av en linjal och en degskrapa jag använt. Alltså det här är ett fantastiskt smidigt sätt att rulla ihop lussekatterna på. Du får ju helt perfekta lussekatter som är jämna och fina. Ett väldigt smidigt och enkelt sätt att baka lussekatter på. Lägg dem på en plåt och jäs under i cirka 2 timmar till dubbel storlek. Sen sätter du i russin som har legat i blöt i cirka 20 minuter. Det här är för att inte russinen ska dra ur fukten ur lussebullarna. Baka av dem i cirka 8 minuter i en ugn på 230 grader eller varmluft som är 210. Direkt när du tar ut dem ur plåten så vispar du dem med lite ägg och vatten och salt för att få dem extra glansiga. Det här är ju ljuvligt med en kopp kaffe eller ett glas mjölk. Receptet hittar du på bloggen. Hej då!